Att driva företag är utvecklande och kul. Samtidigt så kommer företagen med en del utmaningar. Och det kan det ibland vara svårt att finna lösningar på egen hand. I en vd-grupp så lyfter du ditt tillväxthinder och får hjälp av andra företagare. Man möter andra företagare som redan stött på samma knut och löst den. Sedan tar vi även hjälp av expertkonsulter på området. Och tillsammans hittar vi nya vägar framåt på din och allas utvecklingsresa. Oavsett vilken bransch vi är i så har vi ungefär samma frågor. Vi stöter på samma saker i vardagen och vi har, men det är ju ägarfrågor och det är personal och det är framtidsfrågor. Och det är inte så olika oavsett storlek på företaget heller. Även om de kanske är olika, vi har kommit olika långt. Ja, dels har jag fått lära känna många nya människor och företag i Värmland. Och jag har fått lite inblick i hur deras verksamheter fungerar och vilka utmaningar det står inför. Jag har också fått många nya idéer och fått bekräftat många idéer jag haft tidigare om att det är värt att fullfölja och satsa vidare på dem. Och sen inför varje träff har vi haft ett tema där det har varit en expertföreläsare med. Och en av de expertföreläsarna har jag faktiskt inlett ett samarbete med nu, ett Karlstad-företag. Och det hade jag nog inte kommit i kontakt med dem om det inte vore för den här vd-gruppen. En unik forum där man kan under informella former diskutera problem som man kanske är ganska ensam med annars. Så att jag rekommenderar att vara med i Almis vd-grupp. Vi på Almi startar upp nya vd-grupper löpande under året. Så väx smart och anmäl dig till kommande vd-grupp. Använd länken nedan så syns vi inom kort.